uppmärksamma en hjälte inför Svenska Hjältegalan som går av stapeln på fredag. Och den här damen är snart 80 år gammal men tjänar fortfarande som beskyddare för de hundratals kvinnor som än i vår tid slavar för den sexhandel som pågår öppet på våra gator. Efter att själv ha tagit sig ur sin egen utsatthet är hon nu ett stort stöd i det mörker som kvinnorna befinner sig i. Svenska Hjältas livsgärning 2015 går till Elise Lindqvist. Tycker? Någonting väntar det för. Om jag bara skulle beskriva Elise med ett ord så är det krutkärring. Choklad. Och hon har ett hjärta som är det största jag sett hos någon, tror jag. Och jag älskar när det kommer tjejer som vi inte ens har träffat. Och så säger de, where's mamma? Och då menar de morsan som de har hört talas om från någon. Att här har vi en morsa, hon står där uppe och hon ger dem en stor kram, världens största leende. Och jag tror att hon är så som man vill att en mamma ska vara. Gud, bra. Ja, kul att se dig. Hon vet hur det är att bli våldtagen. Hon vet hur det är att känna sig oälskad. Men hon har verkligen erfarenhet och det är där jag tror att hon gör så mycket gott där uppe. Klockan 5 på morgonen, då är min dag slut. Då har jag gått och lagt mig. Och då är jag mycket, mycket lycklig. Var rädd om dig. Hej då. Hej. Ja, som sagt, Svenska Hjältars livgärning 2015 står Elise Lindqvist för. Och hon är här nu. Stort grattis, Elise. Tack så mycket. Det är fantastiskt att du får den här belöningen för det hårda arbete och kärleksfulla arbete som du har gjort. Tack. 20 år på gatan. Om du skulle beskriva hur det ser ut där, vad skulle du säga då? Ja... Det är ju många tjejer som kommer såklart, va? Och när lagen kom 99, då blir det en förändring uppe på gatan. Den kom ju 99 att det är förbjudet att köpa sex. Men det är tillåtet att sälja sig och det är en lag som, det är bra att den finns. Det är inte det, utan den är lite för tamt som jag tycker, utan jag skulle vilja ha, som man kan säga, lite hårdare struktur på det, hårdare lag. Men gatan som så, det är ju våra egna tjejer som finns där och som säljer sig. Under de 20 år som du har arbetat med att ge de här tjejerna mat och kärlek och hjälp, hur har det förändrats skulle du säga? Ja, förändringen är inte så stor som när jag började. Den förändring som har skett är att... Sedan Schengenavtalet kom 99, då är det mera utländska tjejer idag. Och då är det våra svenska tjejer kanske jobbar en hel del via nätet. Mm. Och sedan så är det också, man kommer också till själva Malmskillnadsgatan också. Mm. Du har ju upplevt så mycket under de här åren och sett och hört saker. Vad kan du berätta för de som inte vet hur livet är? Jag kan inte berätta för mycket, men att livet, att sälja sig, det är ju inte det bästa. Jag såldes ju själv som 16-åring till prostitution, så jag kan bara uttala ifrån mig själv. Men känslan som jag hade, det var den här utsattheten. Att vara slav under någon som bestämmer. Och vad jag har hört och förstår så... Är det nog ingen tjej som... Är det här ett drömjobb? Mm. Att kunna sälja sig. Det är ingen som vill vara där, situationen de befinner sig. Vad är det du gör? För du åker ju ut på natten varje vecka. Ja, vi utgår ju från Sankta Klara kyrka. För det där grundstommen är. Och här är vi ett team på 4-5 personer varje fredag natt. Och jag har ungefär 40 personer som jag har handplockat då. Och då är det att vi förbereder oss med att koka O'boy, nyponsoppa. Och så har vi med oss kaffe och vi har med oss mängder av bullar och smörgåsar som vi förbereder. Och sen har vi då otroligt mycket godis.
För det är någonting som vi, i alla fall jag talar ut från en tjej och själv, som tjejer vi älskar godis. Och det går åt mängder av godis uppe på min, jag kallar för min gata. Mm. Så, och sen att jag har fått stickade plagg. Vi har en vinter framför oss som vi redan är inne i nu. Men ändå, det är kallt varje natt. Mm. Även om det är sommar så kan det vara kallt. Och det är så skönt att kunna lägga en stickad halsduk eller en sjal över sig. Så det har vi med oss också. Det är människor i Sverige som har suttit och gjort det. Mm. Och det är vi väldigt tacksamma över. Vilka samtal för du med dem du träffar på din gata? Det är inga speciella samtal, utan det är bara hej, hur har du varit och hur mår du? Och sen så var en tjej får säga och berätta precis det de vill. Det viktiga är att man lyssnar och inte kommer ajabaja. Mm. Så det får du inte göra. Mm. Utan nu är vi medmänniska. Lyssnar, ta in och fråga, vill du ha hjälp? Mm. Men är det någon som säger det? Ja, snälla Elisa, hjälp mig. Jag vill härifrån. Det har hänt. Men inte varenda fredag natt, utan det har hänt. Mm. Så att det känns jättefint när man kan få då hjälpa tjejen bort och sen då... Det tar väldigt lång tid, men ändå att se och få höra att man har lyckats hela vägen ut. Släppa gatan, få ett hem och få arbete och få familj. Då har vi, gör vi så här tummen upp. Vad betyder en sån sak för dig? Den betyder oändligt mycket. Alltså när man har lyckats få bort tjejen, då känner jag seger. Då har man full pott, som vi ibland säger. Mm. Men det är viktigt det är att vara medmänniska, att inte vara dömande. Vi ska ha tålamod. Mycket tålamod måste vi ha. Och det har vi. Mm. För om man inte har tålamod och tror att jag tror tjena med oss, vill följa med, så går det inte till. Alltså det du har gjort, det är ju obeskrivligt, och det har du gjort under 20 års tid, och för detta har du belönats med Svenska Hjältars livsgärning 2015. Och i och med det så vill jag faktiskt uppmana er alla, titta på Svenska Hjältargalan som går på TV4 klockan 20:00 på fredag. Då får vi se mer av dig.